Han ville lära sig hur man gör dem exakt som i Vietnam. Jag är delägare med min pappa. Han åkte dit något år innan vi öppnade. För att han, även fast han är vietnames, han är född och uppväxt där. Han kom till Sverige alltså när han var runt 20. Och han har bott här nästan dess. Så han kände väl att han ville åka tillbaka för att lära känna sin kultur på nytt. Och just med baguetterna, han ville lära sig hur man gör dem exakt som i Vietnam. Han besökte restauranger. Han fick vara med i köket och baka och lära sig. Och han tyckte det var bäst så, att faktiskt vara där och lära sig. Det började med när Frankrike koloniserade Vietnam. Och det var så baguetten kom till Vietnam. Det var typ mat för soldaterna som var där. Så det var baguette och då la de kanske i majonnäs och leverpastej och typ skinka och så. När de lämnade så stannade baguetten kvar och då började vietnameserna lägga in sin egen touch på det. Så de la in sin egen fyllning och sen det var så baguetten kom till i Vietnam. Vi börjar alltid dagen med att baka brödet varje morgon. Så all bröd är nybakat. Våra bröd är lite nu, de är frasigare, lite tunnare. Så att man kan lägga in fyllningen utan det liksom ramlar ur eller blir för mättande. För att göra en baguette börjar vi med att vi skär upp brödet. Sen lägger vi lager av majonnäs. Även leverpastej om man väljer fläsk. Och allt det är också hemmagjort för oss, vilket vi tycker är väldigt viktigt. Så majonnäsen, leverpastejen, allting är hemmagjort. Efter det så lägger vi in önskad protein. Det kan vara allt från fläsk till kyckling till tofu. Efter det så lägger vi i vår hemmagjorda barbecue-sås en lång skiva gurka, picklade morötter och rättika. Vi lägger även i rostad lök och koriander. Jag minns att dagen vi öppnade så tog baguetterna slut efter typ någon timme. Så vi hade inte ens tillräckligt att servera hela dagen för vi förväntade inte oss att det skulle bli så otroligt mycket människor. Så det var väldigt kul. Att driva restaurang med min familj kan vara ganska hektisk ibland, men jag tycker det är väldigt roligt också. För att restaurangen är en del av oss och vår familj. Och det är någonting vi vill visa för andra, bjuda in dem till vår familj. Vår typ av hem, vår kultur.